Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått. Det är nummer ett, Noah Esprit, som tar ledningen. Tilläggshästarna Mellanbyns Lalight och Hemros Jenny närmar sig en aning. Åtminstone en av dem. Fortfarande Noah Esprit i täten då i första kurvan. Sen följer nummer två, Mellanbyns Lalight. Vi har fram som tredje häst, det är tre, Emros Jenny närmar sig snett på utsidan och kan till och med gå förbi. Det gör nummer fyra, eller Iron Man. Och sen är det då också ytterligare en häst på gång där. Och där har vi då häst nummer sex, Maximilian fyra. I ledningen nummer ett, Nova Esprit, Vendela Lång. Som andra häst finns Alice Schelin med Mellanbyns Lalight. Sen följer efter ett 20-tal meter som trea nummer fyra. Det är El Iron Man. Får sällskap alldeles strax utav nummer sex, Maximilian fyra. Där är sen nummer sju, Mr. Winchester. Och sedan har vi också då där bak nummer tre som är hemmen hos Jenny. Vi har fram där häst nummer åtta, Månstorps Opal, som ju har vunnit många lopp och är på väg kanske att ta ytterligare en Victoria. 59 segrar tror jag den ståtar med just nu. Vi är ute på sista varvet och på bortre långsidan alldeles strax. Och nummer ett, Nova Esprit, i ledningen. Där kommer nu fram nummer sju, Mr. Winchester. Det är också en segervan häst. Vi har diskvalificerad nummer tre, Emeros Jenny. Nummer tre, Emeros Jenny, diskad. Då har vi dem på bortre långsidan, närmar sig sista kurvan. Och nummer sju, Mr. Winchester, är det som är ledningen. Den hästen har ett antal längder, 20-30 meter ner till häst nummer ett som är Nova Esprit. Och så kommer då häst nummer åtta, Månstorps Opal, med Emma M. Bjurström. Och tar verkligen upp jakten på nummer sju, Mr. Winchester, med Linnea Edler-Pålsson. Bra spurtare är han, nummer åtta, Månstorps Opal. Men frågan är, hinner han kapp Mr. Sjuan, Mr. Winchester, som fortfarande leder med tiotalet meter när vi är inne på upploppet. Och det är mindre än halva upploppet kvar nu och fortfarande nummer sju, Mr. Winchester, i ledningen. Det är fortfarande sju, Mr. Winchester, i ledningen. Kusken tittar utåt, håll i tömmarna så vinner du loppet och då tar vi vår 27:e seger. Resultatet, Erik Nordins åkeri, det andra loppet. Här vann sju, Mr. Winchester, med Linnea Edler-Pålsson. Hästen är ägd av Linnea Edler-Pålsson och också en Pålssonare som är tränare till nummer sju, Mr. Winchester. Tvåa nummer åtta, Månstorps Opal. Trea häst nummer ett, Nova Esprit. 7-8-1. Stort, stort grattis, Linnea. Tack. Vilken fantastisk häst du har. 27 segrar på 68 starter står det här. Ja, han är helt otrolig. Men de säger att du är minst lika duktig. Ja, kanske är det. Hur många segrar har du i karriären? Runt 20 tror jag. Runt 20, och sen har du någon riktigt fin merit också. Ja, det är några storlopp och ja, det är helt otroligt. Vilken är din främsta merit som kusk? Ja, det var väl Monté SM. Har du vunnit Monté SM? Ja. Då får jag verkligen gratulera. Ja, tack. Man ska inte prata om damers ålder, men så här i din ålder kanske det är tillåtet. Hur gammal är du då? Jag är 13. Skulle du kunna tänka dig fortsätta det här och bli travtränare eller
fortsätta inom branschen eller kommer det här bara vara din hobby? Nej, jag tror jag kommer fortsätta. Det låter spännande. Då är du välkommen att hälsa på mig i Frankrike för att se hur det ser ut där också. Ja, tack. Tack. Lycka till i fortsättningen. Här Linnea. Grattis. Ursäkta att jag måste stå så här. På Farblomma, det där är en liten påse. Kolla tömmarna att de inte blir inlindade. Tvåan, Månstoppsopal och ettan, trean rättare sagt, nummer ett Nova Esprit ska ha priser, pokaler. Ja, då kommer alldeles strax segerdefileringen här. Nu är fotografering och allting klart. Och det är de tre främsta som nu kommer att segerdefilera. Och längst fram har vi alltså segrar innan. Och det är Linnea Edler Pålsson, dotter till Madeleine Pålsson, som är duktig kusk och tränare. Och hon vinner alltså för nummer 8, Månstoppsopal. Och nummer 1, Nova Esprit. Här kommer de. Stora applåder.